Ja, då ska vi se. Vi har lite videodokumentation över socialrobotprojektet. Socialrobotprojektet är ett projekt där vi försöker ta fram en enkel prototyp som man kan använda i skolmiljöer. Och det ska alltså vara för att kunna ha distanslärande. Till exempel långtidssjuka elever eller hemmasittande elever. Så vi har Jonas och Samuel som är här och hjälper oss, de som jobbar. Och de kommer köra en vecka till åtminstone, kanske mer. Och vi har kommit en bit på vägen för att bygga en sån enkel prototyp. Mm. Så vi kommer fortsätta lite löpande berätta vad som händer och vad som är planen. Jag kan berätta lite kort om vad vi har tänkt hittills. Allt i prototyp och vi kanske ändrar oss med, som vi hittar saker på vägen som man måste ändra på. Men som vi tänkt nu använda Microbit för att få den här distansroboten då att röra sig i klassrummet. Och Microbit, det, vad är det boys för någonting? En liten dator. All right. Som man kan programmera i ett väldigt enkelt program med bland annat block om man vill. Och även JavaScript. All right. Så är det här själva den här Microbiten eller vart är Microbiten? Det här är Microbiten som sitter här. Och om vi plockar ur den kanske så är den inte större än så här. Det är alltså Microbit och den har vi tänkt att använda då för att kommunicera med en app som vi bygger på telefonen. Och de kommer att kommunicera med Bluetooth då. Så tanken är att telefonen är uppkopplad via mobildata eller wifi och har en trådlös videolänk till eleven. Och sen så sätter man telefonen på en sån här robotplattform då där man har kopplat in en Microbit. Och kan på så sätt köra runt som elev i klassrummet eller på ett bord eller så. Och titta runt. Så vi får se hur det utvecklas. Cool. Bra boys. Sen måndags. Vi har än så länge lyckats styra roboten. Med en mobilapp vi utvecklar. Okej. Okay. Så då har vi gjort så att man kan hålla in två knappar samtidigt om vi styr ner. Nu på kameran kommer ut. Sen kan man köra framåt. Sen när man klickar på två knappar så kör den så istället. Om man bara klickar på en knapp så kör den så. Bra va? Mycket bra. Och även då på skärmen så ser man. Brum brum. Ja.